Tja, Smarfen här och jag är tillbaka med en Far Cry 3 extra grej. Woohoo, yeah! Ja, och ni kanske är lite förvånade för jag sa en gång att nej, det kommer inte bli någon mer sån här, men jag tänkte att när jag vill ha den här julkalendern så har jag inte så många vanliga serier att lägga upp. Så att jag tänkte att vi kör en sån här under tiden också. En björn där borta också. Mysigt. Ja, så att ja. Vi kör den helt mitt i allting en sån här, och det här kommer vara den sista, om ni ser det, den sista sån här special Far Cry kommer vara. Så det kommer inte vara mer, det kommer vara några till i julkalendern, men det är nog allt. Någon som kör den här till någon. Så att ni vet det, ja, och det kommer antagligen ersättas av ett annat spel sen vid jul, eller efter jul. Så ja, så vi börjar med den här Wanted-grejen. Följ rackrestriktionerna så går det. Okej, nice. Kör vi. Let's do this. Där borta var den, okej. Vi kör på den här bilen bort. En gris. Die, gris. Grisar don't deserve to live. Okej. Åh, oh, där har en till. Roadkill. Här ska jag bara. I'm so sorry, gris. Okej, det är precis här, lol. Ouch. Det där måste göra riktigt ont i RL, alltså. Och shit, en sniper istället. Igen. Lol, han är en sniper. Jag tänker att vi måste komma upp bakom där, alltså. Dive! What? Jag träffade vattnet, tycker jag. Who cares? Okej. Okay. Så tänker jag att vi fick smyga runt i anställen här. Under vatten ser de oss lite här. Bara lite luft. Okej, okay, nice. Okej. Vad du lämnar bla bla bla. Okej. Okay. Kom igen. Alltså, jag vill bara komma upp här utan att liksom de hör mig, men det är ju såklart omöjligt, okej. Okay. Jag vill inte gå upp där in i busken. Okej. Okay. Shit. Okej. Okay. Känns inte som man såg oss. Däremot så kollar någon mot oss. Okej. Okay. Kliar mig lite. Sånt man gillar. Men okej. Okay, är han där? In på den här sidan som missat. Det är aldrig kul. Eller det är allt. Jag vet inte. Det är inte kul att missa en. Men det är det jag fick säga. Men det blir bara massa. Där missar vi en. Så är det. Jag brukar alltid ha två sådana om det är någon sån. Jag tänkte att vi borde börja med dem ändå. Så vi gör såhär, fick Lotta fram han dit. Lol, han bunkar ganska grovt. Kom hit då. Nu märkte han. Kommer då. Kommer han, eller vem kommer nu? Är det han som kommer nu? Ja, det är det. Lol. Vi gör såhär då. Plopp. Skriv ner lite fint. Ta båda på en gång. Kan vi göra det, tror jag? Oh shit! Nej! Det där var det sämst vi gjort någonting. Åh, oh, sämst. Var han tvungen att vända sig precis där, alltså. Varför gjorde han det? Jag missade huvudet på honom. Jag ville träffa vad jag missade. Ah, ja, okej. Okay. Jag kan fatta hans sista med kniv. Nice. Okej, okay, nice. Då är bara han kvar. Och han märkte oss, men ja. I don't care, så jag kan ändå ta en knife. För det är det traditionen säger, men. Jag är inte alls en present. Nej, han märkte mig. Oh shit, du är galen. Han går där sig själv. Kan vi ta en lite fint här. Nej, det fick jag aldrig göra så. Present. Ja, ah, det där var inte det snyggaste jag gjort, fast som tur är så kommer det vara det enda vi gör här, så vi kommer fortsätta. Men vad undrar ni då? Jag säger med att fortsätta fejla. Nej, men, nej, vi köper den där, vad är den där? Provavdelning. Okej, okay, let's go there. Det var en bil här, fast. Sånt tänker de ju inte på. Nej, men okej. Vad är det nu? Jag förstår inte vad det är.
Och flyg till andra sidan, snyggt. Åh, oh, skills. S-K-I-L-L-S. Det var kul om jag hade felstavat det där. Så gjorde jag det verkligen som ett vet. Jag bara stavstod inte med 4S. Bara skills. Eller skills. Eller skills med Z på slutet. Men let's go here. Oh my god, it's so beautiful. Oh, en björn där. Let's kill him. Och det. Är det? En till där, vi tar han. Nej, jag vet inte, vi kan ta björn. Nej, vi tar deer. Nej, vi tar björn. Nej, vi tar deer. Nej, vi tar björn. Björnen tar deer. Ta han, björn! Shit, han går in till mig istället. Nej, gör han inte, för jag tar han. Oh, du är så björn. Och jag bara har 6 skott kvar. Fjärt, okej. Okay. Let's do this! Oh my god, this is so badass. Oh my god! Ouch, men ja. Det är ett sätt att göra det. Okej, okay, så vad är det här nu då? What is this? Let's interagera. Okej, okay, let's see. Utforska laboratoriet. Vi har pengar har vi, har jag märkt. Ännu mer pengar. Money, money. Och en död snubbe. Must. Bara en massa pengar känns det. Men jag säger inte nej. Kartan är helt konstigt. Det är bara en massa pengar överallt. Om överallt menar jag verkligen överallt. Okej, vi blir rika på det här alltså. Bur. Why is there a cage in a laboratory? What have you done there? Varför har du rasat ner här? Det är inte kul. Hoppa ner här då. Ha en låda. Foto av dvärg. Ja, det är bra sån också i sin låda. I ett laboratorium. Jag kanske utforskar hur dvärgar är. När han sitter i en bur för länge. Okej. Okay. Let's continue. Elfenbens figur. Mysigt. Blodsdiamanten. Det är lite mer värdefullt än ett foto på en dvärg. Man ser så. Okay, let's continue. Why did you move? You're not allowed to move. Åh, skelettmysigt. Bara kolla på han. Gammalt måste vara i så fall. Nu är det lite skelett där. Det ser inte gammalt ut ändå. Det är lite rostigt där, men... Okej. Okay. Jag hör seabirds. Okay, we have the money. Jag hör någonting, hör inte. Jo. Det låter inte särskilt lovande. Ah, ammo. Nice. Det låter lite som om... Vad är det här? Extra, en vacker snäcka. Men om jag vill ha en ful snäcka då? Okej, vi köper den här. Det är 100 här på mig. Åh, nice medkit. Jag måste fisa alltså. Fast det gör jag inte, för det är oartigt. Oops, nej, ska jag bara... Nej, ska jag bara... Okej, okay. Money, money, money. Men cap. Thank you. Okej, okay, något mer? En låda. Minificklampa, det är bra. Och en granat. Ja, där har vi en hund. Nej, cage. Varför är du här helt ensam? Det är så konstigt om du var övrigt här nere. Fast inte någon annan. No shit. Alltså, kan jag få bort kameran? Bara kort, kort, kort. Shit. Det här är jättefullt med den här kameramode. Vad ska jag göra för något? Jag kunde inte göra någonting. Jag kunde inte göra någonting. Jag failade där bara för att jag inte kunde göra någonting. Jävla kamera. Om ni kommer till det stället, använd inte kameran, det är tips.
Nej, inte. Ah, jag går inte igenom alla pengar igen alltså. Ain't doing that. Okej, okay, what the fuck? Nej, pengar skit vi. Vi bara tar de vi orkar ta. Okej, okay, nice. Och nu tar vi inte fram kameran där. Och nu så tar vi dem istället. Okej. Okay. Nu tar vi och dödar han först. Nice. Kan inte han ta oss? Så nu så här. Ja, ah, okej, okay, nu. Shit. Rabiesmittad hund. Det är inte bra. Där fick vi fram vår space. Nej, bara för en rak vänster. Okej, okay. Rabies. Ouch. Stackars hund. Okej, okay, egentligen inte, men lite så. Ta kniven nu. Bra. Jag som på att spela om lämna kniven. Man bara, ah. Du kan ju använda kniven liksom. Kanske bara jag som tänker på sånt, men ja, kanske bara jag som tänker på sånt. Jag ser ingen kopis när det är en något annat. Okej, okay, vad har vi här nere nu? What is this? I said, what is this? Vad är det där för symbol? What is that for kind of symbol? Vad är det här? Strange. Let's continue. Oh shit! No, you ain't. You ain't touching me. An aqua. No, rats are not allowed to live. I'm okay. Har inte det märket igen alltså? Vad är det för något märke? Vad är det för något märke alltså? Oh shit. Okej, okay, nice. Här har dött människor, men okej. Okay. Han tog enkelt. Det låter så mycket. En hund låter som en hund. Det låter som något äckligt. Ja, det är en orm. Ja, så har det varit ett land. Antagligen en till orm. Ja, där. Okej, okay, nice. Någon mer orm? Nej, här är en dörr. What is this? Hejdå. Varför är en hel värld en död? Vad är det här för ställe egentligen? What is this place? Här är en pirat som... Oh shit! No, you ain't. London kom inte som du var, men... Ah! Det kom en, what the fuck? Man precis bara, efter jag hade sagt bara, det kom ingen, så bara kom den. Man bara, oh shit, liksom. Vad är det här? Fair. What is this? What is this in... Oh shit, en björn! Shit, alltså. What the f... Vad är det, giftig gas? What the fuck? Vad går det händer? Spring! Ah! Shit alltså! Vad är det som händer? Spring bara, spring bara, spring! Ah shit alltså! Ut! Okej, okay, vad hände precis? What, var det allt?
Jag fattar inte vad... Jag fattar inte. I don't understand. Really, I don't understand. I don't understand shit. Men här... Ja. Jag tycker vi får göra slut på den här nu. Det är inte så mycket kvar om någon sätt. Så tar vi maxat upp oss. Se vad fick vi ta med här. Aha, jag måste göra lite grejer. Så där kommer vi inte få alltså. Okej. Jag tänker vi gör en till grej på det här avsnittet. Frågan är bara vad? Frågan är vad? Vi kör på ett radioton. Det blir jättebra. Okej, let's go there. Badubadubadubadubadubadubad. Alltså det här spelet är så vackert. Särskilt nu på natten, det är mycket vackrare på natten tycker jag än när det är... Det är vackert båda, men... Jag vet inte. Båda vackert. Dadadadadada. Flytta på er! Shit, jag kunde gå iväg. Jag har en väg här. Det här är en väg, hur svårt jag är ens. Jag kan inte se det min andra väg. Nej, på något. På någon sorts hastighet kör jag. Oh shit, här kan vi känna sig på kärna. Jag tänkte gena. Men nej, det gick inte. Vi har en flod där. Gena för att spara en halv sekund bara. Jag hade lite tur med en krasch. Det här har varit lite fail. Okej, jag har varit ganska mycket fail, men... Even so. Så står ni på vägen igen alltså. Och nu hoppar du in i bilen. Du är ju duktig, du får inte döda din kompis bara för att han ska röra mig. Åh, oh, han fick köra över mig typ. Crazy bitches. Nej, okej. Okay. Nu tar vi det här. Jag kan inte vara på den andra ön. Jag är typ bara på den här vanliga. På den här har vi jättemycket kvar. Kanske borde jag en till video. Varför är jag klart? Men, vi får se. Nasty. Nasty. Så där, ja, där är en sån. Men nej, tackar. De gör att man inte behöver vänta på dem så liksom. Så man bara kan hoppa liksom och de bara tar tag. Ja, nej, nej. Okej, det här är enkelt och fint. Lägg en död kropp. Mysigt, vad jag missar. Där. Tackar. Okej, snart upp. Vi kanske borde ta en till grej bara. Efter det här, men vi får se. Ajsa, jag kom på att man måste trycka på uppåt-knappen för att kunna gå uppåt. Okej, så nu ser vi här. Vad har vi? Hagelfigur och här har vi nu vår ding, ding. Alltså det är sämsta låt som något man kan slå sönder med en kniv, seriöst. Jag har inte tänkt på för nu, men alltså det är riktigt dåligt alltså. Jag kollade inte ens vad jag fick, jag kollade på något annat. Så man knäcker ryggen. Ja, det var skönt. Inte för att det knäcktes, men någon... Okej, nu tar vi det. Vi gör en grej till. Vi kör ett race. Jag slår ett race ner någonstans. The question is just where? Where did I see it? Där så är det. Precis nedanför, hur kan jag inte se på kartan? Ah, där, okej. Vi gör så här, det flyger ut. Det där bara... Nej, jag inte har den här! Shit! Jag kanske inte borde hoppa av mitt i allting, men här. Oh. Det är så man gör för att komma upp i en pall, men... Åh, vilket perfekt alltså. Åh... Perfekt. Wanna try your luck? Yes, I will. I am an expert. Jag måste förlora. Okej. Okay. Ska man inte börja i bilen annars? Det mår mycket bättre. Okej. Okay. Let's do this. Okej. Okay. We can do this. 2 minuter och 30 sekunder är vad vi klarar. Under det. Vi klarar. Bara kör rakt fram. Inte så fort. Snart kommer offroad, jag lovar. Som onda sabbarna är liksom. Det är inte kul. Oh shit, det blir lite offroad här.
Nej! Gasa! Nej, vad? Ja, vi ska ner där någon. Fan, så kan vi missa allting. Nu då? Det där. Inte, den här bilen är inte gjort för offroad på det här sättet. På en va? Liksom. Okej. Okay. Det ligger något efter här, känns som. Ja. Vi får kompensera det med fan. Okej. Okay. Nu ska vi på... Va? Ska vi på en sån där? Det här är typ en... Everything yeah, liksom. Nu ska vi köra olika grejer också. Everything yeah, bästa explanation ever med en roll. Okej. Okay. Där verkar jag tänka mig att det är ett öppet här som ser någon. Tycker jag. Där har vi den. Okej, jag känner att det ligger lite under tiden, men alltså vi kanske klarar den. Shit, det ska jag. Jag vet en bas precis behöver oss. Okej. Okay. Nu känns vi börjar ta upp lite här, där igen lite här. Det känns, det kommer vara en bilgrej igen alltså. Kan inte vara, jag tror inte sluta på vatten så här. Ja, här har vi det. Ja, sämst parkering, men... Okej, okay. Nu blir det sån här offroad. På under 35 sekunder. Lycka till där, men... Okej, okay, kom igen. Nu då. Åh, shit, det här... Gasa! Men 9 till alltså. 8 till. 7 till. Kom igen. Nej, sabba inte det här nu! Kom igen. Kom igen. Det här kommer kanske inte gå. Kom igen. Om 10 sekunder! Oh my god! 2 till! Oh my god! 2 till nu! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Ja! Ja, vi klarar det! Yes! Yes! Åh, vad snyggt! Oh! Nice! Oh yeah! Oh yeah! Okej, men det var lite... Åh, oh, nice. Bara för att vi vann ska vi köra den här också. Så det här blir vår sista grej, det lovar jag. Det här blir det sista vi gör. Far Cry antagligen. Men ja, vi får se. Så vi kör här. Åh, oh, vad glad blir jag så klarar det precis alltså. Det är lite enklare bara att köra egentligen. En truck liksom, med en lastbil kan inte göra så mycket stunt. Tror jag i alla fall. Nej, det är bara att köra egentligen. Men... Den har inte så jättesnabb maxfart. Vi bara kör. Kan man ta ut den här? Nej, kan man inte. Kan man göra det någon bil? Det tror jag inte kan det. Det här var easy peasy. Oh my god! Oh, det var nära. Om det inte var för mitt snabbtänkare där nu. Okej. Okay. Okay. Nej, det ska gå. Ja, det var enkelt. Man är ute i havs här. Ute i havs. Oh my god! Shit! Underwater life. Yeah! Yeah! Driving underwater, bitches. Hur länge kan jag sitta här egentligen? Ja, ah, nu börjar den låta. Va? Okej. Okay. Nice. Och med den lilla autobiten här, med den här fina ön och utsikten här, så slutar vi den här delen här. Och det blir antagligen den sista sån här delen vi ser av Far Cry. Så ja, skriv i kommentarerna vad du tycker om det. Se till att prenumerera för mer, så syns vi i nästa del. Ha en fortsatt kväll, så syns vi i nästa del. Har jag sagt det lite dubbelt här med det. Och prenumerera för mer så syns vi i nästa del. Tredje gången gillt ens. Ja, så hej då. Far Cry 3.